Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike Testa. Idag tänkte jag testa sånt här. Något finskt, tropiskt godis någonting. Och det är då 50% frukt i de här gamla. Så vi får öppna och lukta och känna och smaka och se vad det är. Klipp upp den här. Vad kan det vara? Kan man läsa om vad det finns? Där är äpple, päron, persika, mandarin, passionsfrukt, ananas. Ska det vara? Så nu får vi se. Jag vet inte vad jag kommer till på, men det är någonting. Jo, det ser ut som en päron. Smakar det faktiskt päron. Jag ser vad det andra är för någonting. Det är en liten röd här nere. Kan jag ta om? Nu vet katten vad det kan vara. Det kan vara en passion eller sånt. Det är så att veta vad tanken är på det. En mandarin. Kommer med på någon olik. Hitta fler smaker. Det är en ananas. På den. De smakar faktiskt det de säger, eller säger de. Jag tar några stycken här i handen, ska jag se. Kan du ta hela påsen? Då ska jag se. Här är någon annan. Hur kan det vara? Ja. Ja. De är riktigt goda. Och mycket smak. Jag kan verkligen rekommendera. De är riktigt goda. De här de får lätt 10 av 10 utav mig. För de är skitgoda. Ha det bra. Så ses vi i en annan video. Ingling.